Blomberg och Nord. Blomstrand här. Returen Olesen. Rätt in i Järvenen och då brakar det loss. Riktigt irriterat. Och vi har utvisning att vänta. Här är Blomberg där borta med Liljehök. Här blev riktigt irriterat. Där har ni Lillevall. Här är Blomkran som tar in pucken. Olesen som är med. Kraftig kollision där med Järvenen. Olesen där som hakar i Lillehög skridsko. Och inte riktigt där i balans. Här är Blomströms skott där. Kollisionen blir rätt kraftig där. Men Olesen där som... Där ser ni, hakar i Lille Högskridsko. Hamnar i obalans. Ja, det blir matchstraff här. Det blir game misconduct. Blomberg får lämna matchen. Även Olesen som det ser ut. Långt ifrån de scener som utspelades i förra mötet den 24 november. Speciellt då mellan Gat och Kristén. Man kanske får lite extra skit, men det är man väl värd. Hur är det nu då? Avtjänat ett straff som blev 5 matcher, va? Är det något annat som ligger kvar civilrättsligt? Ja, det är väl någon polisanmälan, men jag har inte hört någonting, så jag har ingen aning. Ja, fallet är fortfarande under civilrättslig utredning efter att Mikael Gat åkte på en ordentlig smäll som krävde några stygn. Det känns absolut ingenting speciellt överhuvudtaget. Det känns som vilken match som helst som vi måste vinna, eller ska vinna rättare sagt. Inga personliga känslor? Visst inte vem han var innan och känner inget mer från honom inför efterhöll. Inte nog med knytnävslaget mot Rögles Mikael Gat. I spelargången gav sig Rögles Samuel Bäckstrand på Kristén som enligt Bäckstrand mordhotades av AIK-spelaren. Det har varit ett stort tumult där och det skrek saker och fram och tillbaks. Men jag har ju absolut inget emot Bäckstrand eller Gat. Och så är det fullt slagsmål mellan Wendlund och Deilert. Nere i AIK-zonen, där ryker handsken också för Wendlund, en av dem. Och till slut så är det Wendlund som välter Deilert över ända. Får på sina håll en stående ovation ifrån läktarplats. Och det är också det sista han kommer få i den här matchen, för de där två kommer att vara klara med den här tillställningen. Ja, så är det. Han gjorde det på det här stället, precis nedanför hela HV-klacken också. Så lite blod där. Det är Deilert som har fått sig en ordentlig smäll. Det är väl hjälmen som har skurit upp lite grann där, kan jag tänka. Det kan ju bli det ibland att visiret trycker in. Höglund. Här har trampats det på ordentligt. Men Grandpierre får inte med sig pucken. Väldigt mycket fart han fick Grandpierre där. Ja, de sa det och när Grandpierre kom hit och började träna med Leksand. Så det är sällan de har sett en spelare som har just den här, ska man säga. Oj, nu börjar det heta till ordentligt. Nu är Grandpierre igång. Ja, men. Nu är det igång. Ja, Fredrik Karlsson och Grandpierre har ju tidigare haft det. Ja. Nu slängs han handskarna också. Så där, ja. Det är riktigt Karlsson. Karlsson för guds skull går ner. Ja. Grandpierre och Fredrik Karlsson alltså. Aj, Karlsson. Ja, nu får de åka ut. Omklädningsrummet nästa. Och det är så inget bra för Fredrik Karlsson. Nej. Jag tror att han får nog titta över den där näsan. Aj då. 2 gånger tror jag. Aj då. Här ser ni då Grandpierre. Passar runt Fredrik Karlsson. Riktigt stark i åkning. Bra brytning där. Ja, verkligen. Utav Karlsson.
Sen är det då Stefan Johansson och Johan Hägglund till att börja med som har lite gurgel. Ja, precis. Sätt det här igång. Sen. Och de har den. Aj, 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 oj. Han får ta emot en hel del här, Fredrik Karlsson. Hopp. Så inget spel för Dick Axelsson och Patrik Nemeth.